Just loving this moment. Can we stay here forever? Då var det dags för en ny liten uppdatering. Och det här var ingen rolig uppdatering. För att jag har lyckats få urinvägsinfektion. Så nu har jag fått antibiotika utskrivet. Och ska faktiskt ta den nu. Nej, men det började med... det började med att jag 2 kvällar sedan, eller nu är det imorgon, men liksom 1,5 kväll sedan då, så hade vi haft middag hemma med några vänner. Jag fick lite ont i magen på kvällen, men jag tänkte faktiskt typ bara att jag var skitmätt och hade ätit lite för mycket mat. Så det var inget jag tänkte på. Och sen när jag gick och la mig så vaknade jag flera gånger under natten av att jag hade väldigt, väldigt ont i magen. Och lite så här sammandragskänsla. Och jag hade ju ingen aning vad sammandragningar var. Men efter att ha fått förklarat så har jag förstått att det var det jag hade. Det var liksom en smärta som kom och gick i liksom kramp. Ja, men magknipaktigt liksom. Så jag ringer min kompis mamma som jobbar på en barnmorskemottagning. Eller jag smsar henne. Och säger, hej, är du vaken? För att jag blev lite orolig. Hon bara ja, och så berättade jag liksom att jag hade haft ont i magen under natten och så vidare. Och då så sa hon att avvakta, för att jag hade känt bebisen röra sig. Så hon sa, men om du känner henne röra sig så avvakta med att åka in. Men om det inte blir bättre ikväll så borde du verkligen åka in. Och sen så hade jag en inspelning igår hela dagen. Jag tog maxdos av Alvedon, vilket gjorde att smärtan var hanterbar. Jag känner den fortfarande, men det gjorde ändå att jag kunde jobba och filma hela den dagen. Men sen på kvällen när Alvedonen släppte så hade jag jätteont. Så då åkte vi in till förlossningen på Danderyd. För att jag gick först till gynakuten, men fick veta att efter vecka 22 eller 23 så måste man vända sig till förlossningen. Så då fick vi traska vidare till förlossningen. Kom dit, fick ta massa prover, göra ultraljud, lyssna på hennes hjärta. Och allt med henne lät ju bra, så det kändes faktiskt jätteskönt. För att man blir ju orolig att det ska vara något fel på bebisen. Men det visade sig vara bra, men sen så fick jag ju lämna urinprov och då visade det sig att jag hade urinvägsinfektion. Och därför fick jag ont i magen och sammandragningar, vilket är så sjukt. För jag har ju haft urinvägsinfektion flera gånger tidigare när jag inte varit gravid. Och då har jag liksom haft helt andra symptom än vad jag hade nu. Då är det ju ofta liksom att man springer och kissar oftare. Ja, i och för sig, det är lite svårt att avgöra nu för att jag kissar ju oftare. Men det är ju också för att jag är gravid. Och sen är det ju alltid det klassiska att det svider när man kissar, och det har jag inte känt. Men gynekologen som jag pratade och kollade med igår och som också skrev ut medicinen sa att det faktiskt är jättevanligt när man är gravid att det inte svider när man kissar. Och att man just får den här sammandragsliknande känslan och att det gör ont i magen när man har urinvägsinfektion. Så att nu ska jag ta de här i 5 dagar och sen ska jag lämna nytt urinprov. Jag får göra det i Italien för att vi åker till Italien idag. Och så får vi bara hålla tummarna att smärtan i magen släpper. Den har redan släppt ganska mycket, men jag hoppas att den släpper helt typ imorgon. Och det var... veckans uppdatering. Riktigt rolig uppdatering. Riktigt härligt att vara gravid. Det känns verkligen som att jag har sagt det här flera gånger, men det är verkligen så att tiden flyger förbi ännu fortare när man är gravid. Jag är liksom så här, jag tror det stod i appen igår, eller om det var någon dag sedan, att det var typ 115 dagar kvar till BF. Och jag bara, nej men alltså jag fick panik. Jag är så här, vad händer? Varför går det här så fort? Kan vi bara ta det lite lugnt? Men det är också därför det är dags för oss att skaffa babyskydd och en resevagn innan vi åker tillbaka till Italien. Så vi har precis parkerat bilen. Vi sitter utanför Bontis butik. Vi ska in och kika. Men jag tror det kommer gå ganska snabbt, för att jag vet redan vad jag vill ha. Det blir nog ett Dona babyskydd för att Tully har hypat sönder den. Visa din lifehack. Det är smidigt. Hallå, vänta. Wait for it. Oh. Oj! Wow. Oj. Och sen sätter man bara i henne. Med hjulen och allting. Och herregud. Alltså technology, you guys. När vi var små, vad gjorde man då? Inte sådär. Jag menar det. Och för att det ser ganska nice ut att den liksom har inbyggda hjul, eller hur man ska förklara det. Ni som inte har barn fattar säkert ingenting, och jag gjorde inte heller för ett par veckor sedan. Men nu har jag fått
en snabb kurs av Tully i allting man behöver. Och sen så tror jag att det blir en jojo resevagn för att det känns som att det är det alla har. Så förmodligen är de bra, tänker jag. Men vi ska in nu och kika lite och så får vi se vad det blir. Det är så enkelt. Trycker på knappen. Ja. Tack. Och sen så klipper man över den här. Ja. Ta tag här bak. Med foten. Wow! Som jag sa i bilen så har vi ju typ redan bestämt oss för vad vi vill köra för babyskydd och resvagn. Och efter att ha pratat med Karro som jobbar på Bonti så kändes det som givna val. Så att vi har kikat på Donan som är då ett babyskydd. Supersmidigt, alltså verkligen det var typ 3 knappar och sen var den ihopfälld. Och sen blev det också jojo resevagnen. Också för att den är sjukt smidig att fälla ihop. Man får den som handbagage. Och den har både liggdel och sittdel så att man kan använda den ganska länge. Dels när bebisen är... Ja, men man börjar använda den när den är liten för då kan den ligga ner. Eller den måste ligga ner. Alltså det här är en helt ny värld. Och sen sittdelen då när den blir äldre. Så att ja, jag känner bara att allting med så här babysaker. Man vill ha det som är nättast och smidigast och fälla ihop och ha med sig. Och det här kändes liksom då som 2 givna val. Här har vi alltså det här babyskyddet jag pratar om. Som då blir en vagn. Så att det är supersmidigt om man har liksom korta ärenden. Stoppa in bebisen i bilen, ta ut den. Man är ready to roll. Så det här är alltså resevagnen jag pratade om. Som det känns som att hela Sverige har. Men uppenbarligen för att den är bra och smidig. Det här är alltså sittdelen. Men i och med att i början så behöver bebisen ligga ner så kommer vi bara haka på den här. Men det sjukaste av allt, det är hur jävla liten den blir. Det här är liksom vagnen ihopfälld som man får ha med sig som handbagage. Nej men, jag är blown away. Alltså, det är så sjukt. Jag tänker bara så här, våra föräldrar hade inga sådana här saker. De fick släppa omkring på så här stora grejer. Och här kommer vi ha en liten vagn som väger typ 5 kilo som handbagage. Vi kommer köra den i den här beige färgen så att jag tror faktiskt det kommer bli... Inte den här brun? Brun, beige, whatever. Men vi kommer köra den färgen, jag tror det kommer bli bra. Så, nu är vi klara. Hur sjukt? Så sjukt. Vi ska få en bebis. Wow! Få en bebis. Vi ska get a baby. Älskling. Vad säger du? Fattas. Alltså, vi lyckades få med oss allting hem. Här är grejerna från Bonti. Men hela den här liksom hörnan är alltså bebisens saker som vi ska skeppa ner till Italien. Alltså det är så stört. Men jag måste ändå säga att det känns väldigt skönt att vi har börjat få ordning på allting. Vi har börjat checka av saker på vår liksom lista och det mesta nu är typ införskaffat. Så det känns ändå som att vi kan chilla ett tag nu. Och det bästa av allt är att jag faktiskt kan dela med mig av en rabattkod på Bonti till er. Med koden NicoleXBonti så får ni 12% rabatt på hela Bonti sortiment på ordinarie priser. Och den är giltig i en vecka. Så har ni bebis på gång, eller har ni redan en bebis, eller har ni någon vän med en bebis och behöver köpa någonting, så använd koden NicoleXBonti. För er som har följt mig länge så vet ju ni nog att jag inte är ett superstort fan av BH. Jag går nästan alltid utan BH, tycker det är mycket skönare och härligare att gå omkring och ha tuttarna fria. Men sen jag blev gravid så har jag börjat använda BH väldigt, väldigt mycket mer för att mina tuttar har växt så mycket och de har blivit väldigt tunga så att det känns liksom skönt att ha BH. Men jag går ju ändå fortfarande ganska mycket utan BH. Men det är slut på det nu. Och vill ni veta varför? Alltså det här är inte kul. Det är för att jag har börjat läcka bröstmjölk. Så kul. Nej men alltså, jag har läckt nu i morse. Nu syns det inte på den här klänningen, tack och lov. Men det liksom, det läcker typ dagligen just nu från min vänstra tutte. Bara min vänstra tutte. Och alltså, det har varit skitjobbigt typ vissa gånger när man får på sig ljusa kläder. Och det verkligen blir en synlig fläck.
Och här om natten så vaknade jag också upp av att det var typ helt blött på min sida av sängen. Och jag bara, vad fan kommer det här ifrån? Jag bara, vad är det här? Kunde liksom inte fatta, för jag var också nyvaken. Och sen efter ett tag så bara, nej men gud, det är ju min tutte som läcker. Så att, ja, så roligt har vi det just nu. När vi är gravida, jag och bebisen. Och jag tänkte typ att så här, jag fattar ju att man får bröstmjölk lite innan bebisen kommer. Men jag trodde inte man skulle få det så här tidigt. Så att jag smsade min kompis mamma som jobbar på en barnmorskemottagning och bara, hallå! Stacken, jag skickar så mycket sms till henne. Och bara, hallå, jag läcker på min tutte, vad ska jag göra? Och hon bara, det är jättevanligt att läcka bröstmjölk ganska tidigt. Hon bara, men det brukar vara ett bra tecken att man har en bra mjölkproduktion. Så hon var ju typ jättenöjd över att jag redan har fått bröstmjölk. Jag känner att jag är lite mindre nöjd över det faktum. Ja, ni ser ju här lite i kameran. Jag lånade Adems tröja häromdagen, läckte bröstmjölk. Ja, tror ni han var nöjd med att jag lånade hans tröjor och läcker ner dem, eller? Amazon kom precis förbi med 3 paket som jag har beställt hem som har med min graviditet att göra. Så, let's open them up. Första är en bok. Den här har jag hört många prata om på Instagram. Den heter Give Birth Like a Feminist. Your body, your baby, your choices. Och ja, jag vet inte riktigt. Det ska vara en bok om förlossning. Om att föda barn. Jag vet liksom inte riktigt vad taken på den här är. Förutom då att det ska vara liksom, ja, om att föda barn. Men jag har hört gott om den här så jag beställde hem den. Och den fanns begagnad på Amazon för typ 5 euro. Så att den är ju liksom lite använd och så som ni ser. Men jag kände att, alltså fett värt istället för att köpa liksom, jag tror nypris på den här i Italien på engelska ligger på typ 20 euro. Så att det var ju verkligen ett kap att köpa den begagnad. Så den här ska jag läsa innan bebisen kommer. Och sen ska vi se, har vi en till bok. Och den här har jag också hört väldigt mycket om. Nej, det här var inte den. Det här var bara en vanlig roman. Det här har ingenting med den kommande bebisen att göra. Det här är bara en vanlig roman som jag har sett trender på TikTok. Och det är The Spanish Love Deception. Men det var inte det. Och sen har vi sista paketet. Och det här oroar mig lite. För att, vänta, först, här borde rätt bok ligga. Ja, här ligger boken som jag ville visa er. Och det är The Book You Wish Your Parents Had Read and Your Children Will Be Glad You Did av Philippa Perry. Och den här har jag också hört jättegott om. Det är en bok skriven av en psykolog som handlar om barnuppfostran. Och ja, men vad står det här? The psychotherapist Philippa Perry reveals the vital do's and don'ts of relationships. This is a book for us all, whether you're interested in understanding how your upbringing has shaped you, looking to handle your child's feelings, or wishing to support your partner. You will find information and realistic tips in these pages. Så att det är liksom en bok om uppfostran och hur ens uppfostran har format en. Och som sagt, jag har hört så otroligt många prata väldigt gott om den här. Men det som oroar mig, det jag ska komma fram till, det är att i det här paketet så ligger ett annat paket. Och det här ska vara en gravidkudde. Jag hade en gravidkudde hemma i Sverige från Nayel som jag är så kär i. Och alltså den var så jävla bra. Men den gick liksom inte att få med sig hit till Italien i resväskan för att den var lite för stor. Och nu känner jag liksom att jag behöver en gravidkudde. Min mage börjar bli så stor, det är jobbigt att vända sig om på natten. Jag hittar liksom ingen skön sovställning. Så att jag beställde hem en ny gravidkudde från Amazon. Men den ska liksom vara 70 gånger 130 cm tror jag. Men det här paketet är ju absolut mindre än så. Så att vi får se om jag har fått något annat här. Eller om det är att den kanske är vakuumförpackad. Men jag måste hämta en sax. Shit vad de har packat den här. Okej, den är vakuumpackad.
Så det här kanske ändå bådar gott. Så här ska alltså gravidkudden se ut. Så det är liksom som ett stort J nästan kan man säga. Den hade fått högst betyg på Amazon av alla gravidkuddar, så att jag hoppas verkligen att den håller måttet. Åh, kolla! Lyssna på det här ljudet. Luften bara... Okej, den är stor. Men jag var så orolig när jag fick hem det här lilla paketet. Här är den! Som jag sa, den är liksom formad som ett stort J. Och ja, jag hoppas den här ska lösa mina sömnproblem helt enkelt. Och den har också ett liksom fodral som man kan ta av och tvätta, vilket ju är väldigt skönt. Jag tänker att jag får uppdatera er imorgon när jag har sovit med den här en natt. Med en uppdatering och se om de där 2000 recensionerna på Amazon stämmer eller inte. Och sen blir det att läsa väldigt mycket de här kommande veckorna innan bebisen kommer. Så att jag är så redo som jag kan bli. Hörrni, alltså den här gravidkudden, den var så himla skön. Nu har jag sovit på den i typ 2-3 nätter. Och alltså, jag säger bara wow. Alltså jag skulle kunna somna här och nu igen på den. Den är så skön, och jag måste också säga att för mig har den här J-formad som jag berättade, och den här har varit mycket bättre än bara en sån avlång gravidkudde. Den här har verkligen varit så mycket bättre för min rygg, och det har blivit hård valuta på gravidkudde här hemma. Hundarna älskar den, Adem älskar den, men det blir jag som får ha den. Men det blir alltid lite bråk på natten om vem som ska ha den. Alltså gud. Jag har precis varit på gymmet, nu är jag tillbaka hemma. Jag ska hoppa in i duschen, jag är helt slut. Men det var faktiskt jävligt skönt att röra på sig. Och efter duschen så ska jag åka iväg och göra någonting som jag har sett fram emot i typ 3 veckor. Jag bokade där 3 veckor sedan och jag har sett fram emot där så mycket. Jag har nämligen bokat en gravidmassage. I 1 timme ska jag bara ligga och bli masserad, och alltså... jag tror inte ni förstår hur mycket jag har sett fram emot där. Alltså jag känner verkligen att min kropp behöver det här, och det ska bli så skönt. Alltså herregud vad det där var skönt. Nej, alltså det var så skönt. Jag vet liksom inte ens vad jag ska säga. Det var så skönt. Min kropp behövde verkligen det. Jag var så stel och öm, och den här massagen kunde inte ha kommit mer läglig än nu. Alltså det var bara så här 1 timme av att hon bara masserade mig mjukt. Alltså hon körde helkropp, så att det var liksom ansikte, armar, ben, rygg. Nej men alltså, wow. Alltså har ni möjligheten och pengarna att lägga på en gravidmassage om ni är gravida, gör det, för det var verkligen så värt det. Och jag tror liksom många som är gravida kan känna igen sig att liksom nu när man börjar bli större, man börjar närma sig förlossningsdatumet, så är liksom, man känner sig tung i kroppen, allt är liksom lite jobbigt. Och alltså nej, den här timmen var nog den bästa timmen som jag haft senaste veckorna. Nej men det var underbart. Och jag lyssnade faktiskt till det och bokade in en ny gravidmassage om 3 veckor. Så att det ser jag verkligen fram emot. Och jag känner liksom att jag har typ varit lite dålig på att unna mig saker under den här graviditeten. Det har varit så himla mycket fokus på jobb. Men nu har jobbet lugnat ner sig. Vi är tillbaka i Rom. Så nu känner jag att nu är det dags att unna mig saker och liksom hitta tiden för att bara chilla och ta det lugnt innan bebisen kommer. Alltså det är typ så här jag glider omkring hemma nu för tiden. Jag har nästan alltid bara på mig BH och ett par sköna mjukisbyxor, för att jag har börjat bli väldigt varm på senaste tiden, och det vet jag är vanligt. Men någonting som jag får nu nästan varje kväll, som faktiskt är, ja men det är ganska ont och det är ganska jobbigt bara, det är att jag får extremt mycket sammandragningar på kvällen. Jag har pratat med min barnmorska om det, och det är inga konstigheter, allting ser bra ut. Och vissa har ju bara mer sammandragningar än andra, men alltså på kvällarna ibland så har jag så ont
Alltså det känns, alltså jag vet ju inte, men jag tror att det är så här förverkar känns, för att det är inte mysigt, kan jag tala om för er. Men en sak som faktiskt är väldigt mysig, det är att Lillan har börjat röra på sig supermycket. Alltså verkligen jättemycket. Så på kvällarna kan man verkligen känna henne. Nu sparkade hon, nu när jag sa det, var sjukt. Men man kan verkligen känna henne, och Adem känner henne otroligt mycket nu också, vilket är mysigt. Men enda som jag faktiskt undrar, det är när man kommer börja se utifrån att hon faktiskt sparkar. För det gör man inte än så länge. Jag har försökt liksom typ filma när jag känner att hon rör sig, för att se om magen rör på sig utanpå. Men det gör den inte än, så jag undrar när det kommer komma.